Hallå! Hejsan! Välkommen till Talang! Tack så mycket! Det står Here's Johnny. Du heter Johnny alltså? Ja, det är jag uppe i dagen. Det är du uppe i dagen, ja. Och varför har du kommit hit till oss ikväll? Ja, det är väl tänkt att jag ska äta er. Va? Ja, tanken är att jag ska göra en smoothie. Aha. Och för att göra den här smoothien så skulle jag faktiskt behöva lite hjälp av Samir och Per här. Kom in nu. Kom. De skulle kunna få hjälpa mig att blanda ihop den här smoothien. Okej. Okay. Först och främst har vi sniglar. Nej. Ska vi göra den här nu alltså? Ja. Göra allting. Ja. Välja hur mycket det ska vara eller allt. Ja. Alltid. Sen har vi oliver här. Jag kör lite oliver, kör inte så många. Gillar du oliver eller? Ja, jag gillar oliver. Är gott, mannen. Tar du majon här eller? Ja. Kör in ägget samtidigt. Det är tre ägg vill jag säga. Det är frigående höns. Ah! Shit! Det är bruna bönor. Nej, det är... Vita bönor. Vita bönor är det. I sån här sås. Jajamän. Och vad har vi där? Kan det vara tonfisk då? Det är tonfisk. Tonfisk, ja. Vad är det här då? Och här har vi lite sardiner. Var redan mår dåligt. Så. Jalapenos. Fan alltså. Sist men inte minst har vi syltan också. Men det är ju gammal. Ja, den är gammal. Den är inte gammal. Nej. Tyckte du att snål med majo? Ja, men kör i allting då. Jag är lite mer majo. Nu är det bara att köra på. Så. Hey, maxa den där. Så, nu. Är det bra, eller? Ja, perfekt. Kör ni. Ja. Men jag sa att jag skulle äta er, eller äta en del av er. Och då har jag faktiskt valt ut två av er. Bianca och Alexander. Va? Okej. Jag måste komma ner hit till det. Per, var ska du springa iväg? Det här kommer inte jag vara en del av. Av dig. Jag tänkte att ta lite av ditt skägg. Så... Och av dig hade jag faktiskt tänkt att ta lite av din fot. Nej, men skämtar du med mig? Ska jag ta upp min fot på bordet? Jag gör det. Hur mycket skägg ska du ha? Jag naggar lite. Oh my god. Är det som frisör, tror jag? Inte så mycket. Ja, det är ju lite buskigt, så det behöver jag ändå göra. Alltså. Alltså, jag har lite torra fötter. Jag ärtar min mot. Jag hjälper dig här, så får vi lite... Det här är ju jävligt. Det här är det absolut konstigaste jag har varit i. Nej men gud, det här är jättesjukt. Jag väntar, okej. Nej men gud, vad är det här? Nej men gud, vad gör jag? Du får fina fötter. Vad är jag med om? Det där som händer. Oj. Det där så är väldigt tydligt. Ja, jag hoppas inte zooma in på dem, men jag ska nog gå bra. Det ryker faktiskt om den. Ja, något som händer så. Vi säger det. Ja, du är inte bit av dig. Nej, men gud. Det ser inte bra ut här under mina fötter, ser jag. Nej, du får nog kolla upp dem. Det såg inte så bra ut. Nej, men... Johnny! Där, vill ni blanda in dem här? Nej, det kan du få göra. Ja, okej. Så... Men är det något där? Ja, det är... Alltså, det där är grovt, alltså. Så där. Jag hoppas här verkligen för min egen skull att den är rinnande, men... Här är glaset. Här är glaset. Åh, herregud. Nej, men fy fan. Jag är tur att det inte var så mycket. Don't come down here. Oh no. Ja. Ska vi räkna? Ska vi inte göra en nedräkning tillsammans? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jag är kvar i mitt liv. Oh my god, I can speak. Jag kommer speak bad. Tyvärr, det vart inget över. Jag kommer speak. Oh, fan, det är det äckligaste jag sett i mitt liv alltså. Ja, jag behöver inte ens använda hittills. Alltså, du har haft min fot. På Alexanders skägg! Alltså man har sett mycket på den här scenen genom åren, men jag måste säga, Johnny, du är sjuk i huvudet! Tack så mycket. Varför? Ja, vi får väl rösta, va? Eller hur? Ja, alltså jag är lite tveksam, Johnny, för jag tycker inte det var äckligt nog, om jag ska vara ärlig. Inte för att imponera på en scen. Så jag kommer rösta nej. Ja, jag är väldigt kluven, för att man vill ju inte uppmuntra den här skiten egentligen.
samtidigt är det ju spännande att se om man kör dig vidare. Vad kommer du hit med nästa gång? Så jag är ändå nyfiken och därför säger jag ja. Tack så mycket. Tack, men nej. Ja, nej, men tyvärr, det blir ett nej. Men jag hoppas min fot smaka. Ja, det gjorde hon. Ja. Tack för att du kom. Tack så mycket. Det är sjukt vad folk gör för en halv miljon. Jag håller med dig. Ja. Jag ska med. Var liksom var ormgiftet någonstans? Ja, men det... Alltså, det måste finnas mer räcker det. Mm. Eller typ så här spermier från en häst. Mm. Ja, men eller kotunga eller ett seriöst en pung. Och vilket klipp. Glöm inte att kolla på Talang och glöm heller inte att prenumerera typ här, likea lite där, kommentera. Ja, exakt. Så. Exakt.